ska börja med en lots. Ni ser benet rakt ut bakåt i ansatsen. Kör hon en till och då måste hon ju göra denna i en kombination. Och det gör hon där. Tre hopp. Trippel, dubbel, dubbel. Dubbel axel och så gör hon trippel tålopp i en sekvens. Vad snett hon kom. Hon låg väldigt långt fram i upphoppet. Susanna Pekö ifrån Finland alltså. En härlig åkare tycker jag. Väldigt vacker, underbar skridskoåkning, de här mjuka härliga affären och bågarna som flyter liksom och följer med i hela programmet. Att göra som Susanna gjorde här en dubbel flip istället för en trippel flip. Det är många fans här i Japan. Har hon skrivit något litet meddelande till dem? Där hon sitter bredvid sin syster. Till höger har hon sin syster Heidi Pöyke som tränare. Det är nästan 4 poäng skillnad med att göra en dubbel och trippelflip. Men
Ja, hon ger till domarna extra huvudbry. För poängen som nu kommer. 52-47 för det tekniska. 51-49 för programkomponenterna. Och då kommer den sammanlagda för friprogrammet där nere. Och sen den sammanlagda totalt 160 och 12. Hur ska man se på det, Lotta? Hon går ju upp i täten bland de som åkt förstås. Ja,